Kristina Schollin om uppbrottet med Hans Wahlgren. Jag bara gråter och gråter. Kristina Schollin, den välkända skådespelerskan, har delat med sig av sin smärtsamma upplevelse av att bli lämnad av sin make, Hans Wahlgren, under en intervju i Sommar i P1. Paret, som har varit gifta i 65 år, har varit en av de mest älskade i den svenska underhållningsindustrin. Kristina, 85, och Hans, 86, träffades när de bara var 19 år gamla. Kristina minns den tidiga kärleken i sin dagbok. Jag är kär. Så kär som jag aldrig har varit förut, aldrig någonsin. Åh, vad han är underbar. Jag känner att honom skulle jag vilja gifta mig med och ingen annan. Och jag vill att han ska bli far till mina barn. Han är redan allt jag vill leva för. Men livet är inte alltid en dans på rosor. Under repetitionerna för Ingmar Bergmans Måsen valde Hans att lämna Kristina. Hon delade sin smärta i programmet, läste ur sin dagbok. Jag bara gråter och gråter. Samtidigt som jag inser att det är precis vad Hans behöver, att komma ut och träffa andra, fast helst andra grabbar, och leva rullan riktigt ordentligt, så gör det så förbaskat ont för jag älskar honom fortfarande. Lyckligtvis hittade Kristina och Hans tillbaka till varandra. De har idag 4 barn och 9 barnbarn, nästan alla är kändisar. Barnen Pernilla, Niklas och Lukas Wahlgren har varit framträdande inom tv, musik, film och musikaler sedan 80-talet. Pernillas barn, Bianca och Benjamin Ingrosso, har också blivit kända genom Wahlgrens värld. Kristina Schollin är mest känd för sin roll i filmen Änglar, Finns dom, där hon spelade mot Jarl Kulle. Det var en sensuell och lättklädd film, och skådespelarna fick ofta frågan om de var kära i varann. Kristina berättade skrattande att Jarl brukade svara: visst var jag det. Det var alla, men jag hade ju ingenting för det, för hon skulle bara hem till sin Hasse hela tiden.